Jag är genuint lite nervös över det här för att jag vet inte om det här kommer. Jag har aldrig ens försökt göra någonting liknande förut. Men då är vi alla nervösa. Det är tvärbananas. Okay. Så, men idén är den här. För jag känner inte någon av er. Jag är bara lite nyfiken på hur ni tänker. Gina till exempel. Vi tar något random. Säg ett tal mellan 1 och 9. En siffra mellan 1 och 9. Vad skulle du välja då? 3. Oh shit, jag tänkte samma. Men man säger alltid 3 eller 7. Ja, eller hur? Plus att jag sa säg 3. Jaha, gjorde du? Tal. Kommer du ihåg att jag sa det? Nej. Jag sa säg 3, ett tal mellan. Ja. Så att försöka att inte vara så patetiskt lättstyrd utan ta en fri siffra bara så att jag. Okej, 7. Men alltså gud, varför får jag 7? Ja. Det är jättesvårt, man faller i mönster hela tiden och det är de här mönsterna som jag använder mig av. Och nu blir du irriterad på 7, vill du byta till någonting annat? Med 5, bara för att det är random om man aldrig tar det. Ja, jätterandom, du har betat av alla udda nummer. Okay. Men fine, då vet du hur du tänker, du är rätt tråkig. Men så här, det jag har tänkt är det här. Om det går, att jag har tagit med mig, jag har lite props, jag har tagit med mig ett skrin. Och det här skrinet är förseglat med ett hänglås. Som jag ska bara kolla så att det är låst. Rebecka, du får gärna också liksom nu dra lite i låset så att du känner att det är låst. Ja, det är definitivt låst. Bra. Så det där hänglåset kräver 4 siffror för att kunna öppnas. Jag vet ju kombinationen till det där låset. Men jag har inte dokumenterat det någonstans, så det finns ingenstans ni kan ha försökt tjuvkika eller hittat den. Och målet med det här är att ni ska få använda er intuition eller hur ni nu vill kalla det här för att försöka komma fram till en kombination som kanske öppnar det där låset. Och för att göra det här lite mer intressant så är det så att om ni öppnar låset och därmed kan öppna skrinet, så där i ligger ett presentkort som skänker ytterligare 2000 kronor till Musikhjälpen. Men det aktiveras bara om vi får upp ni lyckas öppna låset. Jag fick upp en siffra i mitt huvud. Okay. Kan vi testa 4996? Ja, vi är inte riktigt sådär jag tänkte att det skulle gå till, för det finns vissa regler här. Okay. Men det var i och för sig väldigt spännande. Nu blir allting helt annorlunda. Vad sa vi? Vi gör det. Jag hade tänkt om det helt annat. Men alltså bara om det här kommer funka nu så kommer jag gå ifrån. Vi gör så här, jag tänker skriva, vad sa du? Jag skriver dem på papper här, en i taget. Du sa 4 996 9. Vänta. Jag ska förklara varför jag skriver dem en i taget så här. 9 och 6. Nu kom det där så sjukt snabbt så att jag vill bara, du och jag har verkligen inte gjort upp det. Vi har inte ens träffats innan vi. Nej, bra, för att så ingen misstänker någonting. 4, har 9, du styrt 9, upp det här? 6. Då ett val nu tycker jag som ni kan få göra är att antingen så bara testar vi den kombinationen som du sa nu. Eller om ni vill, innan vi gör det så testar vi någonting annat ifall ni känner, men det där låser kanske. Ja, men det gör vi, för det är en backup. Ja, okej. Så men då vet vi att det här, jag sa det här från början. Och jag har skrivit det här, 4996. Men vi kan använda samma siffror, vi kan ju bara kasta om dem lite. Vi säger så här, 9496 då. Jag bara vänder på några av dina siffror. Får jag bara fråga en sak innan vi fortsätter? Är det här något speciellt nummer för dig? Eller kommer det bara upp så här? Det var en intressant fråga. Nej, det bara kom upp i mitt huvud. Du har inte, det är ingen så här kombination som du har kört någon gång? Nej. Och ingenting som jag skulle kunna ta reda på heller? Nej. Bra. Och jag har ju ställt den här lådan hos dig, Rebecka. Jag vill inte röra den. Nej. Så att om vi testar det andra numret. Slå in 9496. Så det börjar första 9 där uppe och sen man ser lite dåligt, men det var inte världens bästa lås där på Clas Ohlson. Funkar det? 9, vad sa du? 9 4. Jag älskar dina jättenaglar också. Ja, jag kan hjälpa dig om du vill. Nej. Låt henne styra. Jag vet att du kan. 9-6. Som förslag. Alltså om det är det numret jag sa, då är du en häxmästare. Okej. Ja, sorry. Men jag är lika nyfiken. Okej, och dra lite i det. Funkar? Det funkar inte. Okej. Så det funkar inte. Då kan vi välja igen nu. Vill ni att du provar? Skulle vi göra det här nu? Det var bara för att kontrollera så att den inte var så här, men den öppnar sig av vad som helst liksom. Vill ni testa ett annat random nummer eller vill ni gå på ditt nummer? Vi går på mitt nummer. Vi kör. Det kanske är fel. Jag vet inte. Innan du sätter in det här nu då. Om ditt nummer som du bara fick så funkar så snabbt. Alltså det finns, ni måste förstå, det finns 10 000 kombinationer på ett sånt lås. Så att om det här numret funkar som du sa, då är det ju, någonting har ju hänt i det här rummet mellan oss. Då är det jag som är häxa. Då är du häxan, det är dig vi bränner på bål. Jag är helt oskyldig. Jag kan ju faktiskt läsa av folk ibland, vill jag bara säga. Jag får ju upp grejer om människor. Så att ni vet. Så det kan ju vara att jag fick upp siffran i mitt huvud. Jag är 100% säker på att det här kommer funka. Jag tror inte att det kommer funka. Alltså, det blir två val här. Det blir antingen 2000 kronor eller dålig stämning i studion. Precis, då blir det antiklimax. 4996. Jag har ingenting med det här att göra. Och jag kan säga så här, jag är troende. Jag svär på Allah
det här är ingenting som jag har vetat innan. Driver du? Vem är du? Vad i helvete? Hur fan hände det där? Alltså jag dör! Öppna lådan, öppna lådan. Vad gjorde du? Han sa ju inte ens någonting. Alltså, Vad? Rebecka, Gina Rebecka, ni är fantastiska tankeläsare. Musikhjälpen har fått ytterligare 2000 kronor! Men alltså, gud, jag vet inte hur jag ska... Okej, om vi bara Vänta, hur ska jag gå vidare från det här i mitt liv? Men vad var det som hände? Okej, vänta. Vi recapar. Alltså... Vänta, Okej, jag måste bara fråga. Ja. Okej, visste du att det här skulle ske? Antingen för att han är att det skulle ske, tankeläsare. att det skulle fungera. Att hon skulle komma på det så snabbt? Nej, det var inte min plan. Min plan var att vi skulle så här, forma en siffra i taget. Och sen så var Gina så övertygad bara, nej det här... Jag satt ju och jag, väntade, jag fick typ upp den nästan exakt jag när du trodde kom inte och att de ställde skulle få alla dig. siffrorna Men på vad en säger gång. du om det här då? Varför blev det så här? Ja, Är det men för... så här, det fanns ju en person i det här rummet som visste kombinationen från början. Nämligen jag. Ja. Så mitt jobb var att se till att Gina också visste den utan att förstå Så det det är själv. du som har manipulerat henne till det här? Men vadå, hur gjorde du? Okej, vänta. De vill att vi tar en låt nu. Mitt i orgasmen så ska de klippa den. As usual. Faran bror, vi var tvungna att dela på den här.